Yes, vad innebär det då att du kan vinna ett skivkontrakt hos oss här på IVM i tävlingen IVM Audition? Jo, det innebär att en av dina låtar blir producerad, mixad, masterad och utgiven av oss här. Den kommer hamna på Spotify och andra stora streamingtjänster så att hela världen kan lyssna på din musik. Deadline är ju då 1 november och du hittar all information här nere i beskrivningen. Tänk på att du ska framföra låten live och att den kan komma att hamna här på kanalen. Men läs där nere så blir det inga problem. Har du varit med om att du inte riktigt får till din musikmix? Den känns inte i bröstet, det blir inte tillräckligt långt fram och diskanten är konstig och hur ska jag tänka med bas och basgitarr? Kompressorer, hur ska jag använda dem? Eller någonting liknande. Då tycker jag du ska mejla mig så kan jag hjälpa dig med detta. Du hittar e-posten här. Bam! Fräckt va? Och så kan vi diskutera hur vi kan ta din musik till nästa nivå. Det kan också bli så här att du kan bli medlem på kanalen. Då får du lite coachhjälp hela tiden om detta. Många väljer att bli detta. Och kolla in då knappen där nere här under mig som det står join. Där finns det lite mer information om detta. Innan vi lyssnar på dagens bidrag i tävlingen så vill jag ge dig ett litet extra ord på vägen. Ibland brukar jag nämna utvecklingstrappan som en liten metafor för att det inte går att bli hur mycket bättre som helst direkt, utan man behöver ta ett steg i taget. Tänk på detta nästa gång du skapar en låt, att det är när du gör färdigt låten som du tar nästa steg i trappan. Du behöver ta ett steg i taget för att kunna titta ner och se, ja, jag har faktiskt kommit en liten bit på vägen. Jag ska upp hela vägen upp i trappan, men det blir bara möjligt om jag tar ett steg i taget. Utvecklingstrappan tycker jag själv är en jättebra grej och våga applicera den så tror jag att det kommer bli lättare och lite trevligare på vägen också. Och det är ju jätteviktigt. Okej, då ska vi lyssna på Mattias Askblom. Och Mattias har varit med tidigare under våren här. Vi hade ett annat typ av segment där vi körde lite reaktioner och lite analyser av musik. Där var han med. Men nu är det i själva IVM Audition-tävlingen som det gäller. Och låten som Mattias kommer spela heter Faller ner. Och jag tänker att vi ska höja volymen. Sätt er gott i soffan. Och så lyssnar vi helt enkelt på Mattias Askblom. Varsågod. När hon ler mot mig kan jag inte se vad hon ser. Hon ser igenom mig. Jag kan bara falla ner, falla ner. Hon har en charm som känns så kylig, så varm. Om jag kan skulle jag falla i hennes famn. Att jag kan, jag skulle falla så hårt jag kan. Vi sparar alla lugnerna till morgonen efter. Jag vet det är fel, men just nu så känns det bättre. I hela mitt liv har jag letat men inte sett det. Så djupt för mig igen så känns det bättre. Låt alla se hur jag faller ner på knä. Som kan få vem som helst ur balans. Det är sant. Någonstans tror jag vi har varann. Det är sant. Någonstans tror jag vi har varann. Vi sparar alla lugnerna till morgonen efter. Jag vet det är fel, men just nu så känns det bättre. Så djupt för mig igen så känns det bättre. När alla ser hur jag faller ner på knä.
Malin vill. Vi sparar alla lugnerna till morgonen efter. Jag tror ni vet att mer och lite bättre. I hela mitt liv har jag letat men inte sett dig. Så ljug för mig igen, fast lite bättre. När alla ser hur jag faller ner på knä. Själv Mattias, oh, han bara går iväg. Vilken kille. Underbart, tack så hemskt mycket för detta Mattias. Jag tar om med de här lite grann. Jag tycker det är så gött att se att du har en sån naturligt sätt att framföra detta på. Det är så självklart för dig detta. I den här stilen som är, det är liksom att det blir ganska lättillgängligt, vilket är bra. Jag skulle vilja utmana dig lite grann genom att tänka på hur du skriver texterna. Att i det här formatet så skulle du kunna utmana textvärlden genom att få in lite andra ord som beskriver saker kanske lite mer komplicerat. Det behöver inte bli svårt för det, men det kan bli en liten skön twist på det hela att i den här stilen där det är ganska enkla ackord, spelas på ett ganska enkelt sätt, kanske man skulle kunna skruva det lite grann så att du får en annan beskrivning på händelsen som du pratar om här i din låt. Det skulle kunna vara någonting som gör dig ytterligare mer unik så länge det känns okej för dig. Och för att du har så mycket som är självklart, och i det så vill man gärna hitta de här små sakerna som gör att vad är det vi skulle kunna skruva på så att du får ytterligare en nivå av unikhet, att du sticker ut ytterligare lite grann. Det här är någonting som inte ska kännas konstigt eller konstlat på något sätt, utan det ska kännas naturligt. Men ibland kan det ge en liten, man kan skapa en liten större bild av sitt artisteri genom att just tänka på formuleringarna och då kontra hur man spelar en låt. Det blir lite grann som att man på ett lugnt sätt beskriver en jättejobbig händelse, eller på ett väldigt hårt sätt beskriver en jättelugn situation där ingenting hände. Alltså du förstår det här, motsägelserna i det. Det kan bli ganska intressant, och det skulle jag verkligen vilja skicka med dig på vägen här. Jag tycker du har en väldigt liksom upplyftande, glad, utan att låta för enkelt, utan det är en glad stil, och det värmer på det sättet du gör det, och det ska du verkligen bibehålla. Tack så jättemycket Mattias, och vi kommer återkomma till dig här framöver, var så säker på det. Det är jättekul när ni skriver kommentarer under klippen. Det hjälper mig att se att ja, det här innehållet fungerar faktiskt. Vill du vara med i tävlingen så tycker jag du ska läsa igenom det som står här nere i beskrivningen så det inte blir några konstigheter, och prenumerera såklart på kanalen så får du reda på direkt när din låt kanske kommer med. En tumme upp så hjälper man mig i de här algoritmerna, och tills nästa gång så hoppas jag att du får en kanonfin dag. Ha det gött, hej!